Okej, det första vi gör är att skapa ett helt nytt projekt. Så du klickar på New Project. Och det första den vill ha reda på då är vad vi ska kalla vårt projekt för. Och då kallar jag för min första läxa.nu film. Och sen är frågan, var ska vi spara vår film? Och då får ni tänka på det att det kommer krävas ganska mycket utrymme på den platsen där vi sparar det. Så se till att ni har mycket plats på hårddisken där ni väljer att spara er projektfil. Trycker på Browse och så får jag välja var jag vill spara någonstans. Och då har jag skapat en mapp som heter Premiere Elements. Och där vill jag ha den och trycka på OK. Sen så har vi projektinställningarna. Och då står det på PAL DVD standard 48 kHz. PAL är vilken tv-standard det ska vara på den. Alltså vilken slags tv-apparat ska det visas på. Och vi i Sverige har PAL här, PAL. Det är Europa-standard. Och i USA har de NTSC. Och det är lite olika hur tv-apparaterna fungerar. Men kör på PAL om ni ska ha en standard tv-format. Sen DV är lite vilken kamera det är. Standard 48 kHz är vilken ljudkvalitet det ska vara. Och det här är de standardinställningarna som rekommenderas. Och det är de jag kommer köra på med. Vill ni byta dem så är det inne på Change Settings. Och där kan man bland annat ställa in om ni skulle ha widescreen. Så vill ni klippa i widescreen-läge så är det Change Settings och så väljer ni widescreen. Men nu klickar jag på OK för alla inställningar är okej för min del. Sen så börjar programmet förbereda vår arbetsyta och där kom den upp. Och här längst uppe till vänster har vi alla standardmenyerna. Där den vanligaste är File. Går man in där så ser vi att det finns Save och det finns Export och det finns lite, ja, lite allt möjligt. Det kommer vi använda oss av senare. Här nedanför så har vi tidslinjen. Om vi går upp här lite så ser vi att det finns video 1 och audio 1. Och det är de vi kommer jobba mest med. Det är här vi kommer ha vår film och det är här vi kommer ha ljudet till vår film. Och sen kommer tiden att löpa. Om jag drar den här så går tiden. Här har det gått 1 minut på vår film och här har det gått 2 minuter på vår film. Och i och med att det är svart just nu så ser det svart ut i vår förhandsgranskare. Det är här vi kommer se vår film sen när vi tittar på den och vill se hur den kommer att bli innan vi kör ut den på till exempel ett band eller på en DVD-skiva eller vad det nu är vi vill. Och här till höger, det är här vi kommer jobba med våra filmfiler och ljudfiler innan vi tar in dem och klipper dem. Här kommer vi även kunna hitta teman, effekter, övergångar, titlar och sen kommer vi kunna skapa menyer och vi kommer kunna göra DVD:er här inne och allt möjligt. Men det är mest här nere i tidslinjen vi kommer jobba, där vi klipper och redigerar våra filmer. Innan jag började med den här guiden så gick jag in på läxa.nu och laddade hem materialet från den förra guiden jag visade. Den guiden där jag gjorde en kort introduktion. För där ligger den stora materialfilen som vi kommer jobba med mycket nu de närmsta guiderna. Och då måste jag öppna den och plocka ut filerna i den för att det ska fungera så bra som möjligt. Så jag dubbelklickar på den. Och sen så drar jag ut den mappen. Och så börjar det ladda. Och när den är klar så högklickar på den och väljer klipp ut. Ska jag avsluta den här med för den behöver jag inte mer just nu. Så går jag in på Premiere Elements här. Och det är här inne mitt projekt ligger. Och för att det inte ska bli något krångel så se till så att alla filer och sånt som ni jobbar med ska ligga i samma mapp som projektet. Så jag högklickar och väljer klistra in. Och då ser vi att mitt material här, min materialmapp med alla filer i, ligger i samma mapp som projektet. Alltså i en undermapp här. Och då blir det inget krångel om man flyttar filer fram och tillbaka. För om jag hade haft alla de här filerna som ligger här inne, här ute istället, i en helt annan mapp än vad den här projektfilen ligger i, så kan det bli krångel om man skulle flytta på det eller vad man nu vill göra.
Okej, då går jag tillbaka in här i Premiere Elements. Och då är tanken att vi ska kunna importera de filerna som vi vill jobba med. Och vad är det vi ska importera? Ja, vi ska ju jobba med filer och mappar. Så kan jag klicka på den. Och då vill den att jag ska välja de filerna som jag vill ha in i projektet. Men den metoden som jag personligen tycker är enklast är nästan bara gå in på den mappen, markera de filerna vi vill ha och sen drar vi bara in dem i det programmet och så släpper vi dem här i den här rutan till höger. Och då börjar Premiere Elements att lägga till våra filer och gör i ordning dem så att de kan jobba med dem. Och när programmet har bearbetat färdigt våra filer så kan vi se här att de ligger allihopa här inne. Och det jag har lagt med är några filmsnuttar som jag spelade in med hjälp av min flickvän för ett tag sedan. Just för att vi ska kunna lägga ut det här med videoredigering så enkelt som möjligt. Och då ska vi lägga ut vår första klipp. Då klickar jag och väljer här den översta, klipp 1. Och så drar jag helt enkelt in den och släpper på video 1. Och då ser vi att det kommer även ljud på audio 1 här nere. Och det är ju för att videon vi använder oss av innehåller både en film och ljud som hänger ihop. Och det är för att vi ska kunna se ljudet separat och videon separat om vi vill lite senare. Men nu tar jag tidslinjen och så drar jag den till vänster här längst bort. Och sen så kan jag bara klicka på play. Så ser vi här en fullständigt oklippt och oredigerad version utav filmen. Den är ryckig, jag ställer om kameran och lite allt möjligt. Och det är inte något vidare flyt i det. Vi kan dra in klipp nummer 2 också och sen klipp nummer 3. Och så lägger vi dem efter varandra. Och vi ser att när vi lägger dem jämte en annan filmsnutt så rycker den till och klickar nästan fast. Och det är smidigt för då gör det att det inte blir något glapp däremellan. Så trycker jag på play. Kan hoppa fram lite så kan ni se det att det är ingen vidare bra flyt i de här filmerna. Springer jag till vänster där. Och sen går jag fram och hjälper till att stänga av kameran. Och sen så är det helt plötsligt någon scen där jag går in där och så springer jag ner för trappan. Ja, det ser inte bra ut. Det är ingen bra filmkänsla, ingenting. Men tanken är att bara genom att göra lite simpel redigering och lägga på lite musik som vi ska börja med i nästa guide så ska vi få det här att bli lite utav ett häftigare filmklipp som inte kommer kännas alls så dumt. Nu ser det förbaskat dumt och korkat ut. Men det ska vi fixa till. Och vi börjar i nästa guide. Hej så länge!